biter sig fast i offensiv del. Alldeles för mycket skvätt från. Karlsson där fint att göra det och då är det 2-0 Örebro. Och det är de där ungtupparna som samarbetar det. Det är Karlsson till Vinton Oskarsson. Och då är han tvåmålsskytt Oskarsson. Ja, vi berömde ju Örebros ungdomskedja. Young Guns. Det är den första semifinalmatchen och här är killarna som jobbar på. Jag ser just hur skärda